cing-cingnya Babe, ketemu lagi sama Po Ika. Ya sekarang hari Sabtu. Rencananya Po Ika, Po Ani, Po Via, ada Ted, ada Roger, ada Bang Sabeni, ada Kol, ada Gustaf, ada Kak Andres. Kita mau coba piknik di luar, di dingin-dingin gini. Jadi mau grill atau barbekyuan di luar. Jadi kita pakai bajunya yang ekstra double dah ya, biar nggak ketinggalan di luar. Jangan lupa di like, di share, di subscribe, terus nyalakan loncengnya di situ. Oke, coba. Nih saljunya udah mulai mencair karena +3. Ini Po Ani bikin tumpukan salju. Emang bisa bawa kapulka ya di sana? Bisa. Oh, bisa kapulka. Di pangkalan di truk. Ya. Kan bocahnya lah bisa diam. Tuh Bang Sabeni udah siap siaga. Hai Ted. Markirnya yang biasa kan ya? Ya, kita mau kafia lagi. Sekarang kita mau bikin grill. Ini Bang Roger lagi nyiapin grill. Tuh. Kita udah nyiapin berbagai macam. Ini Kapia bawa pepper beef. Sama apa Kak? Entreco. Wah. Och sallad. Oh salad. Titta. Han var nära vatten. Så inte flyga iväg så. Ah, kue torta. Macam-macam minuman. Ada kopi, ada teh, ada Coca-Cola, ada ember, oksider. Anak-anak udah main perasaan di sana. Och kaffe! Oh, kafe. Wih, warm choklad också. Den är en riktigt kalas.
Kafia sudah mau mulai ngegrill sosis. Wow, pizza. Hah? Mau? Satu aja. Yang itu aja yang nggak banyak nggak diambil. Yang merah kayaknya jarang nggak yang mau. Itu yang merahan tuh. Ih. Iya, dah. Kok di halt? Hah? Ett, två, tre! Ska vi äta tårta nu? Vi ska äta tårta. Okej, en gång till. Sen äter vi tårta. Juhu! Vad busig du är, Ted. Kom nu, vi ska äta tårta. Tårta! Wow! Mantap! Kapinya di kamera cakep bener kan? Jag hade en glass och jag kommer inte ihåg. Var det gott, Ted? Jättegott. Enak, Linus? Enak. Enak? Ya, Ika sih mau nyobain. Henta. Jag må han leva, jag må han leva, jag må han leva ut i 100 år. Ja visst ska han leva, ja visst ska han leva, ja visst ska han leva ut i 100 år. Ett tillfälle lever nu, Gustaf, han lever. Hipp hipp! Hurra! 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 Och när vi ändå håller på så sjunger vi för Karl också. Ja! Må han leva, ja må han leva, ja må han leva ut i 100 år. Ja visst ska han leva, ja visst ska han leva, ja visst ska han leva ut
till undrade år. Och ett ännu större fyrfaldigt lever, Karlan lever. Hipp hipp! Hurra! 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 Nu hörde de det ända till första. Ja. Kläm ihop och håll fast. 1, 2, 3. En kvar. En kvar. En kvar. En kvar. Knyt ihop benen. Ja. Pannan först och sen örat. Du får ju torka de tårarna. Ja. Heja Karl! Heja Karl! Heja, heja! Igen, okej. Ja, jag är för tung. Lika. Don't forget to subscribe, like, and share my video. Keponakan po Ika yang tadinya segini, Son, sekarang segini. Tinggi banget. Och hur lång är Ted? Hur lång är Ted? Ted, vad Ted? Ted, hur lång är du? Ted 122. Jag är 1,85. Tebak berapa umurnya Kol? Nanti kalian komen di bawah sini ya. Di bawah sini komen. I am 77 years.
filma? Ja. Okej. Tack, den är på. Aha. Jag kan... Du behöver inte stänga av, du kan ha på bara. Filma. Ya, Bang Sabeni mau coba. Marah itu.